Då vi promenerar med Rainer Knapas i Nationalbibliotekets korridorer och underjordiska gångar står det klart att han är väl känd bland bibliotekets personal. I själva verket har han själv varit anställd här under 2 olika perioder i sitt liv. Första gången på 1980-talet och nu senast då han skrev historien om Finlands främsta vetenskapliga bibliotek. Ja, det är ju ett av mina många bibliotek. Jag har ju gått i Västerby folkskola i Pyttis och i Kotka svenska samskola. Och sen 1965 har jag gått här i Helsingfors universitet och biblioteket var ju då och är fortfarande en del av ett större sammanhang. Det är universitetet och det vetenskapliga centret i Helsingfors huvudstad. Och därmed hade ju en sån ständig följeslagare som under årens lopp har betytt allt mer och mer på ett sätt som är en fast punkt för dem som har möjlighet att studera, läsa och skriva i humanistiska ämnen, så är det ju fortfarande landets viktigaste materialkälla både i fråga om böcker och i fråga om ett slags vetenskapscenter på sitt sätt. Kan du nu berätta vad det här biblioteket har betytt för hela Finland? Det har ju varit länge Finlands enda stora bibliotek som kan jämföras med de andra internationella nationalbiblioteken, kungliga biblioteken, större universitetsbiblioteken. Så det har ju varit Finlands bibliotek och är fortfarande Finlands nationalbibliotek. För det var ju först 1918 och 1922 som de nya universitetsbiblioteken kom till i Åbo, som till en början var mycket små. Så att ända fram till 1950-60-talet hade det här ett slags alldeles särställning. Och Finland byggdes ju på 1800-talet och 1900-talet i hög grad upp just kring den nationella kulturen som behöver både arkiv och museer och bibliotek som institutioner i form av byggnader och samlingar för att kunna stödja det här nationsuppfattningen och i förlängningen också rent av politiken på. På vilket sätt kom då politiken in i praktiken? Biblioteket i alla länder så är ju biblioteken ganska känsliga instrument för inrikes och rent av utrikespolitik, används för representation. Det har det alltid gjort ända sedan medeltiden, men också den här idén om ett nationalbibliotek som då här kallades universitetsbibliotek länge, så där var ju den politiska avsikten just att skapa en bakgrund för Finlands historia i bokform och i biblioteksform och en kultur bakåt i tiden och i samtiden och underförstått också i framtiden. Och det var det här bibliotekets stora nationaluppgift som man då började definiera på 1800-talet, som var mycket viktig på de här 1920- och 30-talen och i nya former viktig egentligen ännu idag. Så att den här kulturpolitiken är ju en del av den övriga samhällspolitiken och alla länder behöver också bibliotek att visa upp på gästande statsbesök och den här typens belägg för att de är kulturländer, och den här funktionen har det här biblioteket givetvis också haft genom tiderna. Det är många statsöverhuvuden, framförallt deras fruar, som har alltid haft det här som en besökspunkt här i Finland.